Hej Hejsan! Mitt namn är Per Godio. Vi har kanske allerede möttes. Vi ska prata lite om sociala medier och detta här är med som en liten förfilm till de andra föreläsningsresurserna som ligger i frontrummet om sociala medier. För en 5-6 år sedan så pratade vi om webb 2.0. Och det var då i kontra till webb 1.0. Web, som vi kanske huskar det från 96, var statisk. Det var ett ställe vi kunde hämta information. Det var andra som gav oss innehållet. Web 2.0, då var vi som brukare blivit innehållsleverantörer. Då får vi för exempel blogg. Vi börjar få möjlighet att lägga upp ljudföreläsningar. Vi börjar få upp film. Nå snakkar vi om sociala medier. Och det är egentligen också det samma, men det är det sociala aspektet att folk går samman i grupper och delar ting som är regnet som det primära. Det finns en räcke tjänster, men några av de mest kända är för exempel Twitter. Där du kan ge korta meddelanden med länkar, kan vara länkar till bilder, kan vara länkar till nyhetssak. Eller når du selv er på jazzfestival, for eksempel. Vi har Facebook, kanskje det mest populære. Her kan du jo ikke bare si at du er på en jazzfestival, men du kan jo legge opp både film og bilde og i det hele tatt. Og som når kretsen din. Så har vi bildedelingstjenester som Instagram. Här kan du lägga ut bilder. Allt från kakebaking till ferieturer. Vi har YouTube. Här kan du lägga in film av dig själv på att du är på en festival. Men kanske inte en film av konserten. För då känner vi in på upphovsrätt. Men det ska vi komma tillbaka till när vi ska prata om sociala medier och ljus. Så må vi ikke glemme Google Plus, som har mye de samme funksjoner som Facebook, og som er en konkurrent til Facebook, men som også har en del andre ting som gruppediskusjoner og så videre, da, der du også kan følge folk som er langt utenfor din egentlige bekjentskapskrets, som Dalai Lama for eksempel, eller president Obama. Og så har vi det som skal være et profesjonelt alternativ til Facebook, nemlig LinkedIn. Det som er typisk for dette her, det er jo sånn at vi deler, ikke sant? Og så vi deler tekst, og bilder, lyd, film. Og så tenker vi at det her, det deler vi kun med en liten krets. Men den, vår krets, hver enkelt der, har jo sine egne kretser. Så vi kan enda opp med å dele med hele internett. Og det er jo viktig å tenke over. Nå skal dere gå over og se på en PowerPoint-presentasjon. En PowerPoint-forelesning lagt ut i SlideShare, som også tar for seg sosiale medier. Og så prates vi igjen når dere har gått igjennom det. Takk for meg så lenge.